cruising som vi tidigare pratat om behöver ju inte bara vara att smita runt i stadsparken, utan man kan glida runt i en bil och lyssna på musik, eller varför inte en båt. Just precis ungefär på den här platsen så låg det, upptrossigen, så låg det en toalett, har jag hört talas om. I en ubåt. Den kallas för ubåten. Där män vanligtvis smet ner för att inte bara utföra sina behov, utan också få ett bottennapp. Exakt. Så att den offentliga toaletten har ju bytts ut här mot en annan här bakom oss. Jag tänkte vi kan gå upp och se ifall det är någon som är där uppe för att få sina behov utförda, uppfyllda, vad de nu gör. Är det någon där? Jag tror det är upptaget. Det är så synd. Men cruisingkulturen fortsätter ju vara en stor del, och vem vet, kanske en raggare glider förbi dig i bilen ikväll och skriker: "Snygga ni är, tjejer!"